jag och Linnea. Jo, hörrni, det skulle bli egentligen en video om min, alltså vad, en julafton och sådär, precis på julafton. Det blev ju inte så, för det blev väldigt sent igår kväll när jag kom hem från min moster. Jag var hos min moster i jul igår. Och idag är det annan dag, juldagen. Och jag är i min lägenhet. Ja, ni ser lite, men alltså, förlåt att jag inte kommit upp igår, men det blir att en ny, juldagen får bli en ny video faktiskt nu. Och, aj, det kliar på axeln, det är därför om ni undrar. Men, jag ska göra maten snart, och nu håller jag på att tvätta, och så. Vad var det mer jag skulle säga? Nej, men det var inte det. Alltså, jag missade och laddade upp videon igår. Jag ska ta det lugnt lite idag. Sen ska jag tvätta och sen torka tumlan och sådär. Ska ta upp tvättarna som de håller på och så. Ja, vad händer mer? Nej. Det hade... Börjar jag bli trött också. Det blir lite sådär efter jul. Men jag kanske inte visar alla mina julklappar i år. Jag vet inte om det blir det eller så. Det här var en liten sån här juldagsinformation. Men man kan säga att man säger god jul i alla fall. Ni hoppas ni andra på YouTube haft en väldigt bra julafton. Och hörde ni? Jag märkte en sak på min YouTube-sida på Facebook. Att det är 80 stycken som gillar. Och 77 prenumeranter på mig på YouTube. Väldigt bra. Jag är nöjd att jag har hållit mig länge och sådär. Men hoppas ni bra, har det bra så länge, så ses vi snart igen. God fortsättning och god jul fortfarande. Hej då!